Jag tänker så här att precis allt det vi gör och säger varje dag, året runt, bygger varumärket. Precis allt det ni gör och säger som företagare bygger varumärket varje dag, hela året runt. Och då kan man ju förhålla sig till det på två olika sätt. Antingen så väljer man att bygga varumärket medvetet, eller så sker det omedvetet. För det sker. De här fem P:na är ert demonstrationståg. Använd dem så att de samspelar, för det är de som kunden möter. Och ni kan ju tänka er, om ni säger olika saker i alla de här, ser olika ut, ni når inte igenom bruset, så har de Black Manchester. Vet ni vad det är för någonting? Är det någon som har varit i Järvsö? Du vet vad Black Manchester är? När du har satt 5V så blir det mycket enklare att veta vad varje P ska kännetecknas av. Och inom ramen för dem hitta kreativa aktiviteter som gör kunden överraskat nöjd. För det finns bara ett enda sätt att nå till visionen på. Och det är tillsammans med kunderna. Men man kan titta framåt, men det ska vi inte göra nu. Men ni ska få titta bakåt. För att ett sätt att få ta tag i den där känslan, det där tillståndet man har, är ju någon form av så här lekfullhet när man var barn. Lekar, fråga varandra, vad lekte du med när du var liten? Och hur kommer du ihåg hur det kändes? Bara några minuter så ni får tag i någonting. Varsågoda. Tanken är att med företagets vision i handen så når ni era drömmar. Och inte bara där framme, utan faktiskt varje dag när ni vaknar. Bygg varumärket medvetet i allt det ni gör och säger varje dag, året runt. Sätt ert unika säljande budskap så ni står stadigt i presentationen av er och ert företag. För då sticker ni ut och blir valda före alla andra. Tack för mig.